uppvärmningen för att de tycker att det är roligt att vara med uppvärmningen. Men det är väldigt viktigt. Sitter tuppen. Ja, då slänger vi ut det och så får ni komma tillbaka nästa gång. Och ja, det är så det funkar. Så, och så byter vi. Och springa. Ja, jag kollar upp. Så ska du mena ut på för dåligt då? Då gör vi 5 av 1. 1.